Och sen så, vet du vad jag tycker är riktigt irriterande just nu? Det är att jag hör mig själv som display i det bakgrunden, i bakgrunden. Och jag väntar, jag ska bara stänga av det, det är skitjobbigt. Men i alla fall, jag är hemma lite kort och om ni vill veta varför så är det för att jag hatar att det inte finns theater mode på Call of Duty Ghost. Så att jag ska fixa det så att det är lugnt. Men har ni några gameplays av Black Ops som kommer komma ut i en av dem, så jag fixar det. Och den här serien, mina serien till Legends Ghost, heter Road to Level Up liksom, eller så här. För att den leveln jag är i när jag gör min första Ghost-video, den leveln är, vad heter det, den leveln ska jag också komma upp till i de andra koden. Så i alla fall, jag börjar på level 1 här och jag sitter på, så ni får se förra live-matcher, fast det är inte jag, alltså jag pratar lite live. I alla fall, det går skitdåligt första matcherna för man har inga bra vapen överhuvudtaget. Ni kommer se i andra grejer också att när jag tar upp vapen som AK och så här olika bra vapen så får jag riktigt bra feeds och sånt. Så det är mycket enklare när jag har sett gameplays från mig på Black Ops, så ni vet att jag inte får 18-8 eller vad jag nu får den här matchen. Men det är nog roligt att visa, okej, en regel också här är att jag måste visa varenda gameplay på varenda gameplay jag, eller game jag kör på Black Ops överhuvudtaget, Black Ops 1 då. Och det är roligt, alltså jag skulle aldrig ta med det här gameplayet om det inte fanns den regeln. Men jag tycker den här är inte så mycket damage till den här pistolen, men man får en rätt många kills när man kör riktigt bra med den. Till exempel här när jag får en rätt nice feed, om man ska säga så, liksom det är rätt nice ibland. Om ni ser när man sätter in ett four headshot så är det väldigt enkelt. Jag menar, vissa gånger kan du till och med liksom, sådana här situationer är också jättesvåra liksom, när det kommer det två mot en och man dör, såklart dör man eftersom man har mycket bättre vapen och man inte har något bra vapen överhuvudtaget. Hoppas ni gillar introt, eller jag hoppas jag har löst det där med introfelet, eller felet så jag inte kom introt. Men mitt nya intro är bilden jag har gjort, musiken själv och jag har gjort texten själv om ni vill veta det. Nej men, så är det, och jag hoppas ni gillar den i alla fall. Jag tror att ni till och med vill så här, kolla bort till, eller så här, se på en ny flik, kanske kolla Facebook medan jag snackar. Eller så sätter jag på någon bra musik sen efter det jag gjort där. Men jag hoppas ni gillar det här. Introt jag sätter in och den här serien jag sätter in innan Ghost, alltså förbereder sig mot Ghost, när jag kommer göra det. Jag kommer antagligen göra en live-kommentar snart, där jag kör live också. Nu ska jag faktiskt också fixa displayen. En sak jag har gjort i karriärläget, det är att ta bort Andy, för jag vet att jättemånga satt på fusk och det tycker jag är nu egentligen när man tänker efter. Så jag tar bort Andy-truppen och jag säljer honom. Kanske inte en cirkel genom hyppusk, men vi när som till slut med honom som bara gör på egen hand, det är inte heller lika roligt. Så jag säljer honom för så mycket som folk bjuder för honom. Så får vi se hur mycket jag får för honom, så hoppas jag inte får så jättemycket för honom. Så att jag inte kan köpa så här Messi sen, men vi får se. En annan sak jag tänkte snacka om är 2014. Jag gjorde en pack-opening, som försvann från datorn. Jag fick Van Persie, jag fick Cavani. För att gottgöra att jag skulle lagt upp en sån, så tänker jag göra en nästa vecka och hoppas på lika bra spelare. Tyvärr kommer det inte upp, alltså jag är riktigt ledsen för det, för att den där pack-openingen var faktiskt väldigt, väldigt bra. Så ni ser nu så är det svårt att hålla i mig när den här raketen håller på att skjutas upp på bara den här launch, ni vet. Ni som har spelat Black Ops, en av mina favoritkort. Infinite Ward var inte det första jag spelade. Det var inte deras moro-officer jag körde först av allt. Först av allt körde jag faktiskt det här kortet. Så jag har lagt in mig rätt mycket, jag har fått
väldigt nice agenter, så ni vill se mer på det här, gilla, kommentera, prenumerera, så kan ni ta och enjoya. Japp, nej men hoppas ni har en riktigt bra helg i alla fall, för att det har jag. Jag har gjort ingenting, om man ska säga så. Jag har tränat lite och jag har, ja det är just det jag har gjort. Jag har tränat, slappat, spelat lite tv-spel. Just nu har jag spelat väldigt mycket GTA. Jag klarade spelet faktiskt, så nu har jag, nu kommer jag bara göra lite så här, köra fritt utan att jag säger uppdrag. Kanske göra saker, kostnadsbilder eftersom jag har så mycket pengar nu när jag fick 36 miljoner. Och utan spoiler jag. Nej men man får jättemycket pengar när man, det är, alltså man spoilar inte om man säger att man fått jättemycket pengar av i slutet, sista uppdraget, för det är fattar man så. Men det är nu 72k, så team 1 matcher, det är 3 kills kvar. Lyfter upp min Napalm Strike, bara kom igen, ge mig killsen. 2 kills kvar, 1 kill kvar, 1 kill kvar, och 75. Så här.